Idag så ska ni få följa med Edvin när han utmanas rejält av före detta inspektör Rune. Bland annat i tuff stadsmiljö under rusningstrafik, genom en fickparkering. Tänkte du på bilen bakom oss där? Och med backning runt hörn. Samtidigt så har Edvin massor av frågor till Rune. Klarade du själv uppkörning och körprovet? Och Edvin råkar även erkänna sin värsta vana i trafiken. Jag vet inte varför. Nej. Det var en vana. Som ni säkert redan vet så har Edvin körkort. Men kommer han att klara Runes körprov idag? Vill du boka en körlektion eller en testuppkörning så kan du göra det med oss på trafiken.se eller i Trafiko-appen. Nu kör vi! Okej. Hej Edvin. Goddagens. Goddag, Rune heter jag. Edvin heter jag. Ja, det visste jag ju redan. Och du har ju körkort redan. Jag har faktiskt det, tro det eller ej. Ja, så du är inte här för att göra ett körprov. Nej. Men du är här för att... Jag ska kolla om jag hade klarat det, om jag hade gjort det igen helt enkelt. Ja, precis. Vi testar och ser vart det ligger. Ja. Du tag sedan du tog körkort. Hur länge sedan är det? Det är, vad kan det varit? 2020 tror jag. 2020, okej, 2021. så 5 år sedan. Ja. Så att du kanske har lagt dig till med lite saker som du kanske inte borde göra. Du får se hur det funkar idag. Verkligen. Kanske till och med lärt mig något. Du kanske kör bättre idag än du gjorde den ute på körkortet. Jag tror jag var mer noggrann i början. Ja, så kanske det är. Vi får se det. Ja. Jag kommer att ta ut dig i lite blandad körning. Mycket stadstrafik. Japp. Det är inte så mycket landsväg eller motorväg idag utan det blir mer stadstrafikaktigt. Jag kommer att tala om det, precis som på körprovet, så kommer jag att tala om var du ska köra. Jag ber dig svänga vänster eller höger. Säger jag inget särskilt då fortsätter du bara köra rakt fram. Och säger jag att du ska köra mot centrum, E4 eller något sånt här, ja då finns det alltid skyltar som visar vilken väg du ska ta då. Ja. Och sen är det otydligt vad jag säger, instruktioner du får, så fråga mig så ska jag repetera det. Ja. Det tror jag inte. Nej, precis. Sen när jag kommer tillbaka här så kommer vi prata lite grann kort om hur jag utvärderar din körning helt enkelt. Bra saker, sämre saker, och jag kommer att avslöja om du hade klarat körprovet. Ja, det är nervöst. Ett körprov när vi kommer tillbaka, om du kör som du gör idag. Ja, precis. Det är spänningen, även spänt för mig. Ja, om det exakt. Skulle köra så. Det är spännande för mig också. Du får vara helt ärlig. Om jag kommer vara helt ärlig, okay. Absolut. Ja. Promise. Innan vi sticker iväg nu då, så ska vi göra det här som man gör inför en körning, inför ett körprov, en säkerhetskontroll. Just ja. Så vi kommer att gå ut ur bilen och när vi är ute sen så kommer jag be dig göra en kontroll på hjul och däck. Det är inte samma sak. Det hänger ihop kan man säga. Det hänger ihop, okej, ja. Hjul och däck. Hjul och däck. Alltså däcken, det är självklart vad däcken är. Ja. Hjulen är typ där däcken sitter fast på. Fast du behöver inte skruva loss alltihopa, du behöver inte göra en sån djuplodande historia. Utan en visuell besiktning räcker gott. Jag har koll någonstans långt bak här i kommer det är jag säker på att du har. Vi kör. Bra, då går vi ut. Snyggt. Snyggt. Gick rakt in i... Ja, hjul och däck. Ja. Hjul och däck. Och du får gärna kommentera, berätta vad du tittar på, kanske lite varför och så. Jag trodde att allt var ett och samma. Ja. Men det jag kommer ihåg i alla fall är att man ska kolla luften. Och om det är några stenar eller någonting som sitter i hjulet. Om det har rätt, det vet jag inte. Ja. Men vad jag kan se i den här så är det inga stenar, inget skräp som har förstört hjulet eller något vidare. Nej. Och men jag känner lite knackning och sparkning. Borde... precis. Bilförsäljargrejen. Exakt. Det funkar bra. Ja, nej men det lufttrycket också. Yes, det vet jag inte om det är med det här, men det känns bra. Och sen var det det här är däcket, hjulet. Ja, precis. Om du uppdaterar, vad är hjulet då? Det är resten. Okej, det är resten. Ja, och då är det bara det synliga om det ser det andra kan vi inte göra så mycket åt så här på en parkering. Nej. Då måste vi kanske till och med hissa upp bilen och sådär för att... Och det känns som att vi inte har det känns lite lust med. Ja, idag tycker jag det faktiskt. Ska vi ta en sväng runt om då och bara kolla? Så att det känns okej. Absolut. Ja. Och då är det allt runt omkring bilen? Nej, jag tänker på alla hjulen. Alla hjulen? Ja. Han ser fin ut. Så jag skulle inte sticka händerna för mycket i så här, för har du inga handskar på det. Vem vet vad bilen har varit ute och kört i innan vi kom hit? Ja, det är det är inte så fräscht. Nej, det är sant. Och här hade vi lite stenar som ligger. Ja.
Det är väl okej till en viss nivå kan jag tänka mig. Men... Ja, du kan inte plocka bort alla stenar hela tiden. Det funkar inte. Men det är en bra sak att tänka på. Det kan ju vara vassa stenar. Ja. Stora vassa stenar som punkterar däcket. Så det är en bra detalj. Nej, men jag skulle ändå vilja säga att däcken är godkända. Bra, då tackar jag så mycket för det. Ska vi ta plats i bilen igen? Det tycker jag. Vi kör iväg. Yes. Så hoppa in. Bra, då har vi gjort säkerhetskontrollen. Och då tänker jag här att du startar upp bilen. Ja. Behöver du själv göra några inställningar innan vi kör iväg så att du sitter och ser bra? Jag kom på bilnyckeln är kanske bra att ha. Den är i bakfickan till och med. Den kan vara bra att ha. Ja, det är speglarna som ska se okej ut. Höger, vänster, bälte på. Sätet har jag redan ställt in i förväg. Jag tjuvar lite. Och då är det bara att ratta igång. Om vi inte missar något. Det bestämmer du Edvin. Ja, du får inte säga någonting nu. Det är nu det börjar. Men alltså, liksom. Du bestämmer om det sitter bra och ser bra här. Det kan inte jag riktigt avgöra. Så. Det är väldigt sant. Då kör vi igång. Och vi ska köra ut åt det där hållet. Men du kan ju åka runt om det är enklare. Ja. På parkeringen. Då ska vi se. Sådär. Så du kommer ihåg vilken väg du kom in? Ja. Vi ska ut och ut samma på samma. ställe där. Yes. Det ska vi klara av. Du kommer få lite uppgifter av mig också under körningen. Ja. Till exempel backa, vända, parkera eller sådana här saker. Det låter så bra. Gud, man blir nervös fast det inte är ett riktigt prov. Men då är du på spänn. Koncentrera. Ja, exakt. Det är bra. Ja, inga misstag idag. Är det okej med att på med solglasögon? Det går jättebra. Ingen fara. Kan man inte läsa av dina miner? Mina ögon i alla fall. Exakt, vart du kollar. Nej, exakt. Sen ska ut härifrån, sen ska du ta vänster direkt. Japp. Då ska vi se. Jag kommer ihåg en grej som jag fick lära mig på en kurs var att jag inte ska lägga den i friläge hela tiden. För det är jag Okej. Brukar du göra det när du... Ja, men typ när jag kommer fram till rörlysen, då brukar jag lägga ut den i friläge. Okej. Jag vet inte varför. Nej. Det var en vana som jag fick träna bort. Vem sa att du skulle träna bort det? Var det trafikläraren eller? Ja, trafikläraren jag gick hos då. Okej. Jag har inte vågat frågan efter det. Nej. Vill du bli en säker förare snabbt? Boka då vår intensivkurs och ta körkortet med oss på 2 veckor. Du gör det på trafiken.se eller i Trafiko-appen. Ja, men det är mycket saker man behöver lära sig. Har du kört en del privat och sådär? Privat handledare eller? Faktiskt inte. Jag körde 2 privatlektioner. Ja. Och det räckte. Eller jag tänkte att jag kan lika gärna testa nu. Jag förstår. Men kan jag säga här, sväng in höger här första gatan in till höger. Så att det vart inte så många. Men de jag väl tog, det var väldigt givande. För pappsen kan ju inte allt, man kan mycket. Ja, men jag menar privat menar jag alltså det är med en förälder eller något sånt här. Jaha, ja, privat ja. Ja, det är ju det. Precis. Det är då man lär sig saker som trafikskolan får säga till vad man ska sluta med sen. Det är väl det som... Vänster. Det var väl det var. Men privat körde jag mycket. Sen så tog jag experthjälpen när pappas kunskaper brast. Ja, precis. Ja. Men så var det när jag tog körkort också. Ja. Trafikläraren fick slipa bort saker jag hade sett allt man hade tränat in. Sett min farsa göra. Ja, precis. Så det tog några lektioner att få bort dem. Den här gatan kommer att ta slut där framme. Okej. Man kan ju fortsätta köra, men vi tänker så här att vi körde fel. Så det jag vill att du gör nu är att du använder korsningen här framme till att vända. Så åker vi tillbaka igen. Okej. Så här vill jag att du vänder och så åker vi tillbaka igen. Och du får själv välja
hur du gör. Hur jag ska vända? Ja. Okej. Det här kommer jag faktiskt ihåg. På min riktiga uppkörning så fick jag en sån här uppgift. Och då var det faktiskt... Jag sa faktiskt att nu måste jag tänka ett tag. Så jag satt tyst. För att jag kommer ihåg att man måste ligga i högerfilen. Om jag inte missminner mig helt fel. Något som där hade jag gjort. Ja, men bra. Vi kommer runt, eller hur? Ja. Det är lite flashbacks från 5 år tillbaks. Ja, men det är bra. Det kanske är saker och ting som du har glömt bort och som dyker upp. Men verkligen. Bra saker också kanske. Jag menar att köra, det blir ju som en vana bara. Man gör det bara. När man började köra, då var det mer att man tänkte. Ja, då var man ju tvungen att tänka på allt och koncentrera sig hela tiden. Nu kan mycket som sker lite automatiskt. Ja, exakt, det sker automatiskt och det är ju både på ibland, gott och ont. Ja, absolut. Sen tar du höger så åker vi ut där igen. Så det är väl det jag känner att få lite svart på vitt idag. Sen ska du höger igen. Jajamän. Då ska vi se. Cykelbanan. Det är bra. Det är lite lurigt. Cyklisterna kommer rätt så snabbt också. Ja, speciellt i Uppsala. Då är det väl det finns några varannan nisse på cykeln nästan. Hittills är jag nöjd. Håller fokuset. Bra känsla och bra kommer komma hem med huvudvärk. Än ingen fara. Det är dumma som jag sa innan att jag är från Uppsala och alltid kört i Uppsala men jag kan inga vägar. Som nu hade jag lika gärna kunnat varit i Stockholm för mig. Ja, just det. Ja, nu noterar jag det här som friläge. När du på väg fram mot den här avsmalningen så växlar du ner och körde med neutralen. Gjorde det? Ja. Ja. Och jag undrar varför? Ja. Varför gör du det? Är det bra grej eller? Det är väl, min körskolelärare sa ju då att det här måste träna bort. Men uppenbarligen så har jag inte gjort det. Jag tror väl att det kanske är... Men alltså det blir en reset för hjärnan. Att... Jag vet inte, att det blir som en neutral läge. Nu är det lugn, jag utgår från mitten. Okej. Ja. Och att jag kanske kan tänka vilken växel är det som behövs. Så att du tänker att du ska inte vara beredd att ha rätt växel från början? Jo, det är väl kanske det optimala. Men jag tror mer att jag lägger ner en... Okej, men det är en 3. Att det blir ett tankemoment i mitten. Okej, ja. Jag förstår. Jag var nyfiken, jag ställde frågor. Ja, jag kände bara nu måste jag svara rätt. Som nu hade jag lagt... Ja. Jag ska inte göra det nervös med allt för många frågor och sådär. Men lite måste jag fråga ibland. Du eller frågar hur mycket du vill. Jag gillar frågorna. Det är faktiskt... Det är bara att köra på. Får jag fråga dig en fråga? Ja, självklart. Har det varit någon gång att du har behövt avbryta en körprov? Körprov? Oh yes. Är det så? Ja, absolut. För att personen för att de är livsfarliga i trafiken, ja. Okay. Efter bara 50 meter så upptäcker man att det här funkar inte. Vi stannar och avbryter och åker tillbaka. Antingen har de fått köra tillbaka själva eller också har jag faktiskt stannat och bytt plats till och med. Okej, alltså redan efter en sån 50 meter? Ja, precis efter bara en kort sträcka. Ibland har det tagit lite längre. Men jag vet ett tillfälle också, det var han som körde ville bli avsläppt. Ville personen bli avsläppt? Han insåg att han hade gjort bort sig så pass att körningen kunde inte bli godkänd. Då ville han bli avsläppt mitt under turen på stan. Okej. Jag släppte av honom där och åkte tillbaka. Va? Ja. Så jag var med om det mesta kan man säga. Ja. Så men det finns kanske personer som aldrig skulle vara i närheten av en bil som kom till körprovet och som var rent livsfarliga.
Vad har de? Vi kommer ut här. Känner du igen dig? Japp, här med spelar fotboll. Okej, ja. Spelat i Vaxhall en jäkla del. Men då... ja, det är nästan som att de inte ens har tränat innan de kommer. Ja, i princip så. Att de kanske tror att de ska klara sig utan att göra någonting alls i en lektion överhuvudtaget. Men det blir väl också en risk för er? Alltså... Ja, det blir risk för alla, inte bara oss utan för alla runt omkring också. Nu ska du svänga höger. Japp. Så är det verkligen. Och det är ändå bra att de kommer till körprovet och får upptäcka att det här funkar inte. Och så får man hoppas att de tänker på det och försöker lära sig köra bil. Faktiskt. Många övervärderar sin förmåga när man kommer till körprovet och tror att man kan fast man inte kan. Och så finns det andra också bättre som... än... Ja, precis. Men det finns det motsatta också. Att många inte tror så mycket om sig själva. Nej. Och jag var med trycker ner sig själva och det blir ju också till nackdel förstås då. I vissa gånger under körprovet. Jag var med att jag trodde att varenda lilla grej, absolut varenda lilla grej är viktig. Men varenda lilla, man blir dömd på allt. Så jag var så himla nervös, alltså konstant. Men han körde upp oss. Han var väldigt... Ja, bra att du tittar över axeln där, Edvin. Tackar. Snyggt. Snabbt nu då. Japp. Snabb information menar jag. Borta vid det grå huset där borta du ser. Där finns det en korsning med signal. Där ska du svänga vänster. Japp. Så vänster borta vid det grå huset där. Absolut. Nej, men självklart är det så att körprovet bedöms i sin helhet. Helheten består av massor av små detaljer. Men alla detaljer är inte avgörande. Nej. Men det är många som glömmer och som hakar upp sig på. Och under körprovet så sitter de bara och lägger alla fel de hittar på sig själva. Och så blir de bara sämre och sämre under tiden. Ja. Och så bryter de ihop och sen... Ja. Det är ju väldigt anspännande moment för många. Ja, jag kommer ihåg jag behövde ta en ordentlig dusch när jag kom hem. Träffa någon man aldrig har känt som sitter där och så ska... aldrig har träffat och så sitter du och ska bedöma din körning när du inte har körkort. Det är svettigt. Det är. Min gubbe, han jag åkte med. Har du en egen gubbe? Min gubbe, ja, jag kommer ihåg den idag. Han pratade väldigt mycket med mig, vilket jag tyckte var skönt. För då kändes det som nu. Det känns inte som att det var så himla allvarligt. Nej. Vilket var skönt. Men jag tänker att många också vill ha tystnaden. Och... Ja, det är så olika det där. Så det var svårt en del vill prata för det känns lugnt och skönt. En del vill att det ska vara tyst för det gör dem lugna och trygga. Ja. Och sen finns det mer tid också för att ge instruktioner. Men vad, ni som är... jag är ju inte där längre då. Men, nej. Men när du jobbade som det, fick ni instruktioner att ni ska prata eller ni ska inte prata? Eller var det person? Man kan väl säga att man har instruktionen är att försöka göra miljön för aspiranten så behaglig som möjligt. Och hur det ska gå till sen, det är ju upp till varje inspektör i situationen att bedöma. Men lite grundläggande så är det nog så att man ändå ska försöka småprata lite grann för att få aspiranten att slappna av, känna sig bekväm. Då ska vi göra som så att vi svänger in vänster här då. Och nu kommer en polis också. Ännu mer nervöst. Bra timing. Ja, verkligen. Tack. Jag ska se om det finns... Min bästa kompis på här. Jaha, okej. Då känner du igen dig då. Höger. Jag ska se om det finns en sån här parkering ut med gatan som är ledig. Och som är lämplig att använda. Vi kör lite sakta här. Japp. Så ska vi se jag tror att mellan Mercan och Forden här. Tror vi det? Bilen vill du göra så här förresten? Ta platsen. Jag kör fram, vill att du backar in bilen. Okej? Där? Nej, där. På den? Ja, här ja. Men jag vill inte att du ska köra in utan att du ska backa in bilen i fickan. I den där? Eller, ja, i den här fickan här.
Aha, okej. För den andra tyckte jag var lite... Så kör fram och så backa in i fickan. Det är övergång... Nej, men så kör fram här och ställ dig framför de andra bilarna här. Jag har lite svårt att få det att förstå. Är det bakom den? Ja, och så backar du in och ställer dig snyggt mellan de här två bilarna. Tänk då också så här att det kanske är någon mer som vill få plats. Ja. Så säger du till när du är klar. Japp. Tänkte du på bilen bakom oss där? Mm. Och den andra fickan som var där kanske var lite väl tuff att ge sig på. Ja. Den här kanske var lite väl generös. Men nej, den var väldigt... det är lite svårt att hitta en perfekt plats ibland. Det förstår jag. Jag skulle vilja säga att jag är nöjd här. Ja, bra. Ja, men jag är också nöjd. Sen att det var en bil bakom oss där. Nu är det så pass trångt där. Hur hade du gjort annars då om det hade varit mer plats? Hade du fortsatt att backa då? Trots att du har en bil bakom. En gång till. Om det har varit mera plats på gatan här så att bilen bakom kunde passera. Hade du fortsatt att backa då trots att det var en bil bakom oss? Jag hade ju försökt hålla avståndet till bilen bakom. Jag tänker fel nu. Ja, jag tänker mest om det är så att det är en bil bakom, då kanske man inte ska backa när det är trafik bakom. Utan släppa förbi dem och sen fortsätta att backa. Det är sant. Det är det jag tänker. Men det finns det ingen plats här. Nej. Så det är lite platsspecifikt. Det är väldigt sant. Precis. Ska vi... Ja, vi fortsätter att köra rakt fram då. Jättebra. Men parkeringen blir bra. Det är faktiskt min akilleshäl. Jag är en som brukar undvika att... En sån här gillar jag. Ja, jag förstår. När det är mycket utrymmen. Sen tar du höger då. Precis, så man kan liksom bara köra in utan ens tänka på det. Ja, men jag är mer att tiden jag behöver fick parkera kan jag lägga på att försöka hitta en större parkering. Mycket kanske inte funkar alla gånger. Nej, då får man åka väldigt långt ibland. Eller hur? Det blir en lång promenad sen. Får be någon annan parkera bilen. Åka hem med bilen igen. Sen tar du höger igen. Japp. Snyggt. Klarade du själv uppkörning och körprovet? Nej. Inte första. Nej. Inte? Nej, jag failade på första. Och jag tycker fortfarande att han hade fel. Men det tycker väl nästan alla säger det. Sväng vänster i korsningen. Vad var det på då? Han tyckte att jag hade för små marginaler in i en cirkulationsplats. Jag tog för lång tid på mig för att vända. Och sen råkade jag korsa en heldragen linje. Så de tre gemensamt ledde nog till underkänt Hade jag inte gjort en av de sakerna, då hade jag nog klarat det, tror jag. Ja, men så det är ändå så. För det visste inte, som jag sa innan. Jag tror att om man gör ett fel så tror man att men nu är det kört. Ja, precis. Men att I det här fallet du hade... Jag var övertygad om att jag hade klarat det. Men jag hade kanske inte självkännedom då och inse att det var dåligt. Vill du vara där? Jag håller säkert. När jag tog... Bra fram. Titta, tackar dem också. Ja, bra. En positiv sak förresten när du gick ut från här släpkärran, eller bilen som stod parkerad. Det var någonting som stod i gatan, så tittade du snyggt över axeln också. Det där är någonting som är väldigt viktigt. Det är en positiv detalj. Ja. Döda vinkeln. Ja, precis. Det är faktiskt den där döda vinkeln. När det väl ligger någon där så är den otroligt farlig. Den är det, ja. Jag har blivit rädd ibland när man har kollat över så här. Så är den faktiskt där. För i den här så ser man ser inte den. Nej, men det är lätt att glömma bort det också. Ja, alltså jättelätt. Nu tar du vänster igen. Är högerregeln på den här, tror du? Ja, det är högerregeln. Det är en som följde den. Det är fantastiskt. Ja. Det gör inte alla. Nej, det är inte så vanligt faktiskt. Men vissa gator får någon typ av sån här
ska man kalla det för allmän huvudled fast det inte är det, så uppfattas det som huvudled. Ja, jag tycker den är svår att veta när det är högerregeln och inte. Eller jag vet ju när det är huvudled och då svänger du vänster igen. Men i många fall så ser man inte eller vet inte. Och så vänster igen borta i korsningen. När man får lära sig köra bil av mamma och pappa, då är det ofta att man måste ha 10-10. Ja, 2:45 är det nu va? Tror jag. Den där? Ja, precis. Är det något som är på uppkörning också? Ja, man tittar väl på hur man håller ratten, men det är inte liksom ett krav att man alltid ska hålla 2:45. Nej. Då får man ju kramp i armarna också ett tag. Jag kan inte själv sitta så här när jag kör, det funkar inte. Nej, med 2 händer vill man... kramp i armarna, det går inte. Så det är helt okej att inte hålla 2:45 hela tiden. Men sen hur man håller, man kan sitta hur som helst. Sitta liksom hålla armarna på ratten och växelspaken och glida rätt på körprov kanske man ska spara tills man har körkortet. Ja. Istället. Absolut. Då får man ta det ansvaret själv, men på körprovet är inte det så här superlämpligt. Nej, men mycket bedöms väl på att det är säkert, antar jag. Ja, precis. Det ska kännas tryggt helt enkelt. Så, den som sitter bakom ratten ska ge så pass mycket förtroende till inspektören att det funkar, det går bra. Ja. Och då kanske man kan komma undan med att man sitter lite sådär med ratthållningen. Hur tänker du när du passerar en järnvägsövergång då, Edvin? Järnvägskorsning? Ja, den där eller... Ja, vilken som helst. Den där till exempel. Hur tänker du då? Den vi åkte över nu, där tänker jag inte så mycket om jag ska vara ärlig. Då känner jag att det är mer en... Jag bor ute på landet och där har vi några som jag åker över. Okay. Och då brukar jag tänka på att det är sakta ner. För jag har fått höra att det tar på hjulen. Jo, det kan du göra. Och att man ska kolla höger och vänster faktiskt när man även åker över. Ja, precis. Fast den där, jag vet inte varför, men jag litar på den där. För att det är på en så stor väg. Jo, man gör ju ofta det. Fast men man ska nog inte göra det egentligen. Nej. Utan ha lite koll och tanke på att det faktiskt är en järnvägsövergång. Även om signaler och alltihopa kan ju fejla. Man måste förstås anpassa hastigheten. Det är inte alla som kräver att man kör ner och står stilla och tittar. Nej. Så det här borta eller på andra platser är det ganska bra sikt. Men man ändå har uppmärksamheten och koll på... Det är bra att få det till en bana. Kommer något eller inte? Yes, precis. Du tar vänster i cirkulationen här fram. Ja. Eller tredje utfarten som man säger. Tredje utfart? Ja, precis. Det fick jag på mitt uppkörnings... Han sa en gång att jag skulle åka tredje utfarten. Men jag hade glömt bort det. Men då sa jag faktiskt till honom, jag har glömt bort vad du sa. Det är helt okej. Ja, jag kände också att hellre det än att jag bara chansar mig framåt. Cirkulation hör jag att du sa. Ja, är det cirkulationsplats. Och så vänster igen. Nej, ta vänster. Ja. Ja, rondellen är det här som man kör runt. Den här grejen i mitten. Aha. Den runda historien i mitten, det är själva rondellen. Cirkulationsplatsen är där man kör. Ja, det är klart. Det är logiskt när man hör det. Det är väldigt... Men folk säger rondell. Ja. Jag tror aldrig satt cirkulationsplats. Nej, men det säger ju inte. Det är bara nördar som säger det. Som jag själv. Är det korrekt? Sen höger. Japp. Den korrekta benämningen är cirkulationsplats. Men folk säger rondell. Och ja. Det funkar ju. Ja, vi förstår. Bra där att du slänger en blick över innan du kör över cykelbanan. Ja. Då ska du få en liten uppgift att backa här. Du ska ta och svänga vänster.
Där uppe? Ja, precis i korsningen. Sen stannar du till en bit bara in på gatan ut med kanten. Så ska du få backa till höger här. Du kan stanna till i kanten bara här lite längre fram. Sådär. Bra. Och sen tar du och backar in på gatan till höger. Och du backar så att du kommer runt, försöker hålla dig på din sida. Absolut. Och så backar du in cirka 10-12 meter in på den gatan. Ja, vi kör. Yes. Säg till när du är klar. Försöka hålla sig så nära den på. Sådär. Kör där då. Ja. Det räcker bra. Snyggt. Tack. Bra och kontrollerat och bra uppsikt under backningen. Thank you, chef. Så fortsätter du framåt. Jag har varit riktigt nöjd med om man ska vara ärlig. Jag får klippa ut och lägga ut på Instagram. Kolla pappa. Ja, gör om det här. Ja, verkligen. Och sen höger. Det här får bli mitt nya CV i den här videon. Ja, precis. Jag ska inte säga för mycket nu, det är nu du säger det. Inte fan att du klarar dig. Ja, vi pratar sen när du kommer tillbaka. Ni som kollar får kommentera om ni tror att jag klarar det eller inte. Jag håller mina tummar. Jag håller tummarna jag också, men ja, jag vet fortfarande det är inte du som vad bestämmer. det skulle bli. Ja. Nu har du lärt dig att det heter cirkulationsplats. Så då säger jag att du tar första utfarten där framme i cirkulationen. Underbart. När du jobbade på uppkörningen, är det korrekt? Ja, alltså jag jobbade som, det heter trafikinspektör, jag jobbade på Trafikverkets förarprov. Okej, ja. Men är det mer man godkänner eller fler som man icke godkänner? Jag skulle nog säga att snittet ligger på 50% godkända och underkända. Man Okej, slår det är ut så. över landet. Ja. Okej. Sen vänster, så känner du igen dig kanske, så är vi tillbaka. Så du kan väl ta dig in så att vi står parkerade ungefär där vi stod, där vi började. Det ska vi lösa. Nej, det är ungefär 50% som, om man slår ut snittet över landet, som klarar körprovet. Är det bra eller dåligt? Jag tycker nog att det skulle kunna vara mycket bättre. Men då är det väl också några som du själv var med om som åker dit på hoppet? Ja, så är det ju. Absolut. Många som inte har förberett sig lite grann. Och det man måste tänka på när man ska ta körkort och man bokar in körprovet, så behöver man egentligen ligga lite över nivån. Okay. För att när stressen kommer på körprovet så är det lätt att man faller under gränsen. Så det är bättre att man övar lite mer kanske man behöver än att öva som man nästan är redo. Och sen chansa på att klara sig. Det kan jag förstå. Du kan ta vilken plats du vill här inne. Så att, rulla en till. Kanske på beslutsångest, men då får jag peka ut en plats åt dig. Vet du vad, jag snurrar runt där. Det går bra. Du kan stå där också, det finns platser överallt. Tar vi en här. Så, nu är bra. Nu släpper jag in, nej jag gör inte förresten, vi kör så här. Resultatet blir godkänt. Ja, godkänt! Ja, det blir godkänt. Tack så mycket! Det blir det. Gud vad härligt! Du gjorde totalt sett en bra körning. Ja. Du har många bra rutiner som jag också berömde dig för under körningen. Uppsikten är bra, du tar ner hastigheten bra, du är försiktig och uppmärksammar andra när det gäller regler och så vidare. Kör inte in i korsningar. Vi stod här borta och väntade vid trafiksignalen vid det grå huset där. Och där finns det en risk att du såg bussen komma, du kanske hinner köra före och sådär. Men du väntade, hade tålamod och sådär. Tog ner farten bra, manövreringsuppgifterna, vändningen. Ska vara lite petig där och så kanske du
det kändes som att det var en beslutsångest och du skulle backa rakt bakåt mot cykelbanan eller du skulle backa in till höger på gatan. Så det blev liksom lite halvt lite mellanting. Nej, precis. Så det hamnade lite, du pratar just om det också, det här med att vara på rätt sida. Ja, och det hamnar väl lite ofta. Ja. Men situationen som sådan tillåter ju ändå det i det här fallet. Det är ingen annan trafik som vi blir ett problem för heller. Men skulle det komma andra just där och då skulle det kunna bli ett onödigt hinder. Absolut. Parkeringen, det är en stor och fin plats. Det är ju inget trångt att fick parkera där. Men momenten sitter ju i alla fall. Och det är bra. Det är bra. Så det är de positiva sakerna. Så det gör mycket bra. Sen har du ju, men det finns saker. Det är bra. Till exempel hastigheter. Vi kommer fram mot 40 sträckor, 30 sträckor. Det är lite sen att ta ner hastigheten ibland. Okej, ja. Där vägmärket 30 sitter. Då ska 30 därifrån. Där ska du hålla hastigheten 30, inte efter. Och 33 är ju inte 30. Men det är ganska nära 30. Men särskilt i de här miljöerna när man kör, det kanske är en skola eller någonting i närheten nu 30, så det är viktigt att man håller hastigheten. Men det är inga sådana här situationer där det sticker ut verkligen, utan det är små marginaler det handlar om. Och sen den här växelgrejen då. Jag vet neutral! Inte bara vem är som lärt? Som det här, att lägga ner man kallar det inte för miljökörning heller. Alltså det är ingen miljövinst med det heller. Det är ju bara... men är det negativt? Jag blir småirriterad. Är det så? Ja. Men du märker det? Ja, absolut. Du håller på med det genom hela körprovet. Men det är inte någonting som i sig... Alltså inget som jag skulle sätta underkänt på när man tittar på alla positiva och alla bra saker i körningen. Men skulle det göra så här och det fanns andra brister så att säga som låg och vägde, då skulle det här kunna vara en sak som får det tippa över till underkänt. Men är det ingen annan som gör så? Är det bara jag? Nej, det finns säkert fler som gör så, men jag vet inte varför. När det kommer fram mot att ligg kvar med växeln i. Och sen när du märker att nu måste jag växla ner till rätt växel, då är du beredd att köra också på en gång. Det är väldigt sant. Hålla på och fibbla med den där, det är helt onödigt. Jag trodde jag hade tränat bort det. Eller så har jag blivit så van att jag gör det, att jag har trott att det är borta. Apparently så har du inte gjort det. Det är ganska obvious att du inte har gjort det. Men från och med nu så tycker du ska göra det. Men det är ett råd bara. Du har körkort och polisen kommer inte stoppa dig på vägen för att du fibblar med växelspaken. Det är bra. Men jag ska absolut tänka på det. Så att man är beredd att köra på en gång. Ja, så att du har rätt växel i. Det är allra bästa. Om du tar en situation då där du kanske skulle behöva komma iväg. Ja, exakt. Om du gör så här, vi sätter ut och kör på landsväg, kommer fram till en så här, du kallar det klassiska vänstersvängen. Du saktar ner och du måste ta dig iväg när luckan kommer. Och då ska du hålla på och fibbla med växelspaken. Då kan det faktiskt vara så att du tappar den här viktiga halvsekunden som du behöver för att ta dig över safe. Absolut. För din skull och för andra. Så det är en ovana som skulle kunna leda till problem. Men då tänker jag bara hypotetiskt. Ja, absolut. Ja. Så att den kan tränas bort. Jag kommer tillbaka om ett tag. Absolut. Så precis, ska vi boka en ny tid? Vi bokar in en ny tid. Ska du se. Så får vi se om du har fixat det då. Ja, absolut, det tycker jag. Okej. Men annars var det jättekul att åka med dig. Fortsätt köra som du gör. Och så ses vi lite i trafiken. Det gör vi. Gång då. Ja, då tutar jag på det. Då dyker upp bredvid någonstans. Ja, då kommer du se. Växeln ligger neutral. Nej, men superkul. Ja, tack så jättemycket. Tack så mycket själv. Superroligt. Ja. Och boka gärna tid på Trafiko. Nu har ni fått se Edvin testa sina körkunskaper med Rune. Och idag klarar han provet. Med motiveringen var att han hade bra uppsikt genomgående körningen. Han hade bra hastighetsanpassning. Och han hanterade fordonet väl under övningarna. Det här var lite annorlunda uppkörning. Vanligtvis så kommenterar inte din inspektör din körning under körprovet. Men tyckte ni om det här formatet? Likea och subscriba. Vill du ta en sista check innan ditt körprov? Boka då in en körlektion eller en testuppkörning med oss på trafiken.se eller i Trafiko-appen. Vi ses i nästa video.